Hejsan allesammans. Idag så tänkte jag att jag bara ska spela in en väldigt chill vlogg. Lite spontant. Det är söndag idag och jag brukar faktiskt inte vlogga på söndagar. För att jag brukar så här, ja men ni vet, försöka få gjort lite saker så att för att underlätta liksom till kommande vecka, matlådor, ni vet sådana grejer. Och kanske åka och handla lite så. Men jag tänkte, varför inte hänga med på det. Jag behöver även testa ut det nya minneskortet som jag köpte så att jag vet att det fungerar bra inför när vi ska åka på semester. Men alltså Selma, här är inte plats till dig. Nej, jag måste använda skrivbordet för jag har så mycket saker här. Du har en annan säng på det andra skrivbordet. Selma, du kan vara hos mig här. Du kan inte ligga här just nu. Du kan få vara hos mig. Det är det hemskaste som har hänt i hennes liv. Jo. Det är synd om henne. Ja. Selma. Jag var tvungen att fixa det här för hon är tvungen att ligga där. Jag ska köra och handla så jag behöver, ja. Jag behöver ta på mig något annat. Jag ska inte köra handa i min pyjamas typ. Alltså jag har varit så seg de senaste dagarna. För att jag har mens. Och jag vet att jag behöver söka vård för detta. Så det är ingen som behöver kommentera det. Men... för jag vet att alltså, man ska inte liksom behöva leva på det här viset och det är inte normalt. Men jag blev ju så jävla påverkad av min mens på tusentals olika sätt. Framförallt är det ju liksom så här att jag blir deprimerad. Jag kan liksom inte göra någonting. Och sen har jag så extremt ont. Det är liksom... det är liksom bara jobbigt att finnas för att det gör så ont. Och jag vet att det är inte normalt. Precis som alla mina andra upplevelser inom vården så har jag även väldigt negativa upplevelser inom den här grejen också. Jag har försökt söka vård några gånger men det är ingen som tar mig seriöst och... hela den här ADHD-grejen och allt runt omkring det har varit jättejobbigt och tagit jättemycket energi och verkligen varit en jättejobbig upplevelse. Och det har liksom pågått i flera år nu och jag orkar liksom inte ännu en sån upplevelse. För att jag vet att det är precis samma sak jag kommer att behöva gå igenom med detta för att någon ska ta mig seriöst. Och jag orkar inte det just nu. Så jag står ut och håller på att samla kraft för att orka ta tag i det också. Jag är inte ens färdig med hela ADHD-grejen än. Jag har fortfarande inte fått all hjälp som man ska kunna få. Det får vänta lite, men som sagt, det påverkar mig jättemycket. Och jag behöver liksom, alltså ja, när det liksom är mensdags så får jag liksom bara så här inse att den veckan så kan jag inte göra särskilt mycket saker. Jag får bara försöka göra det bästa av situationen och försöka få gjort alla de här basic sakerna. Typ försöka ta mig träna, försöka äta, försöka få saker gjorda. Och sen allting utöver det är liksom ett väldigt stort plus. Nu är det liksom så här i slutspurten liksom, nu är det på väg att ta slut från den här gången.
Så idag mår jag mycket bättre. Så idag har jag bara så här försökt ta igen grejer som jag har skulle göra de andra dagarna men inte kunnat. Så det har blivit lite så här småstressigt med allting. Men jag är snart färdig med det mesta. Klockan är 1:30. Jag har fortfarande liksom inte så här gjort min hudvård eller någonting. Så det var verkligen på tiden. Men nästa vecka så jag ska ha falukorv i ugn. För det var extra pris på falukorv. Så jag frågade honom om han ville ha någonting med falukorv. Så det var det han önskade. Vad var det jag skulle äta till lunch? Knäckebröd. Och det var extra pris på morötter och hummus. Så det tänkte jag köpa. Och till middag så blev det en wok. Grönsakswok. Och sen så tänkte jag köpa lite andra saker som jag såg var på extra pris. De hade till exempel ett paket pasta för 1 krona. Jag passar på att ta med lite sopor som jag ska slänga. Och sen har jag även med lite pant. Jag köpte många tunga grejer. Sebbe kom ner och tog typ alla påsar till mig. De hade så här extra pris på 4 pakola. Sen köpte jag en sån här 8 kilos förpackning med tvättmedel. Jag köpte även en stor förpackning av sköljmedel. Både tvättmedlet och sköljmedlet är slut om typ 1 eller 2 tvättar. Så jag tyckte det var lika bra att passa på nu. Så att vi inte bara står där och ska tvätta och säga inget. Jag köpte även en ny sån här från Depend. Jag tycker om att måla mina naglar med den här. Och den jag har nu är nästan slut. Jag blev även väldigt glad när jag hittade frukt. Alltså jag har velat köpa nektariner eller plommorna eller liknande i flera veckor nu. Men varenda gång jag var på Maxi så har liksom bara legat så här mögliga frukter. Så jag har inte köpt någonting. Men idag hade de plommor som så fina ut. Falukorven var slut som jag hade tänkt köpa. Det var så här, det skulle vara 2 för 60. Så men istället så köpte jag en. Och sen så var det pastan och de här mini mozzarellorna som kostade 1 krona. Så jag tänkte att jag ska nog äta mozzarellorna till middag ikväll. Jag köpte även 2 bullar. Vi försöker så här också tömma kylskåpet och sånt lite nu för vi ska snart åka iväg. Och då vill vi liksom inte ha massa mat som står och blir dåligt i kylskåpet. Så det blir lite så här konstig mat. Jag behöver köpa garn för att jag ska ju virka den här halsskålen som jag har snackat om innan. Men jag ska även virka lite julklappar. Jag har redan börjat planera lite på det och så har skrivit upp personer som jag vill göra saker till. Och vad det är jag vill göra. Jag behöver köpa garn till det. Och det kanske känns som att det är lite tidigt att redan börja tänka på julklappar. Men, alltså det tar lite tid att virka grejer. Så man behöver ändå vara ute i ganska god tid. Jag har liksom heller inte tid att så här sitta och virka liksom typ 3 dagar i sträck och inte göra någonting annat. Så det blir bara så här någon timme på kvällen kanske. De dagarna jag har tid. Men jag har hittat ett jättefint garn som jag ska göra halsskålar i. Jag köper alltid garn på Hobby. Tycker det är skitbra och de har oftast väldigt bra
priser. Sen så ska jag köpa en del bomullsgarn. Jag har tänkt att jag ska alltså veka en del typ handdukar och typ gryklappar och sånt som matchar till folk i julklapp. Och bomull tycker jag är det bästa garnet, för liksom det tål mycket, man kan tvätta det liksom i 60 grader sen och det tål värme och ja. Så det är typ det bästa att använda om man ska göra sådana grejer. Dock är jag lite så här osäker på vad det ska ha för färger. Nu har jag fixat min middag, så vi har två bullar med smör på. Det här ena var, det var något morotsbröd och sen den här var majs. Så vi får se om de är goda. Lite torra. Tror inte de var nybakade. Morotsbrödet var nog godast. Sen så har vi de här mini mozzarellorna som kostade 1 krona. Alltså mozzarella är ju så gott. Det här är en riktig kulinarisk upplevelse. Jag tänkte visa er hur långt jag har kommit på filten. Jag har hunnit sätta ihop ganska mycket. Här har vi då lite hur det kommer att se ut när det är färdigt liksom. Det är de delarna jag satt ihop. Och så här ser det ut när jag lägger ut det på golvet. Jag har liksom bara satt ihop den här delen här. Helt liksom. Men det är liksom så här långt det kommer att bli. Och sen så ska jag bara göra fler hela rader. Och liksom sätta och bygga på här liksom. Och sen då, som jag sagt, virka en ram runt om hela. Men ja, alltså jag är ändå hunnit med ganska mycket. Ursäkta mig, Samma, men var ska du? Jag har några rader till där som jag inte har satt ihop. Även en där. Jag har ganska många fler rutor här också som jag håller på med. Sen så tog jag faktiskt en liten paus i att virka tvilten. Så jag har faktiskt virkat en hatt. Jag har inte suttit in de här bara. Men ja, jag ska göra det sen. Jag är inte helt nöjd med denna. Den blev lite väl lång här. Sådär, jag tror det blir bättre. Nej, men den blev lite väl lång här på denna delen. Jag skulle inte ha gjort den sådär lång. Men ja, man lär sig. Men så här ser den ut. Det ska ju vara en så här bucket hat. Men den här delen liksom så här korvar sig lite. Så den vill inte stå ut helt perfekt. Men jag tycker ändå att den liksom... Tycker ändå den blir fin. Men eftersom jag märkte det att det blev lite väl långt där och så. Och passformen inte var den bästa. Så gjorde jag en till. Det här är bara ett litet annat... ett annat garn. Så jag gjorde den här delen då lite kortare innan jag började på den svängen som liksom går ut. Den här är inte färdig än. Men den ser ut så här så länge, så ska jag bara göra liksom den här delen utåt. Och den här passar även lite bättre för att den här var väldigt, den blir lite väl stor. Men jag råkade göra den lite liten från början, men sen så blev den lite väl stor. Ja. Men jag kände att jag liksom bara ville göra någonting mer. Och jag har alltså egentligen tänkt ända sedan i våras att jag skulle virka de där hattarna. Men det har liksom inte blivit av.
Så jag kände att jag ville påbörja det och ja, bli färdig med någonting. Kanske ha med det på semestern. Men ja, det är det jag har gjort. När det kommer till virkning och så långt som jag har hunnit med allting. Prio nu är fortsätta med filten. Och sen när jag får hem det andra garnet som jag köpte idag. Så ska jag börja virka på halsskalen som jag vill göra. Den är ju med på min höstbucketlist att jag ska virka den. Och sen så ska jag börja virka på julklapparna så att det hinner bli färdigt. Och det var allt för min lilla virkningsupdate. Nu regnar det en massa. Nu åskar det också och blixtrar, så nu är det riktigt sånt här mysväder här. Ser ni? Hej, låter det mycket? Ja, jag tror hon är lite rädd. Oj, vad busig hon är. Jag ska tömma den sista maskinen. Jag har fått ganska mycket tvätt undan idag. Jag håller ju på att tvätta inför resan så att liksom allt är rent till när jag ska börja packa. Vi ska kolla film tillsammans. Eller Sebbe ska kolla en film. Han vill se någon ny film som har kommit ut. Och jag tycker inte alls att det är något intressant. Så jag tänkte typ virka. Kanske kolla lite på Pinterest. Se om jag hittar något virkprojekt som intresserar mig. Men det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt det var kul att hänga med på massa sådana här hemfixar grejer. Vi ses i nästa vlogg. Hejdå!